Tjena allesammans, Swedish Gaming här och varmt välkomna till episod 13 av spelarkarriärläge på FIFA 14. Och anledningen till att det är ett GTA-klipp i den här videon är att mitt online funkar typ inte idag. Jag vet fan vad som händer, men så är det ibland, sånt händer. Så att det blir inget GTA-klipp idag, men det blir en massa fotboll såklart. Och vi börjar med den här matchen bra, det var mot McDonald's på hemmaplan. Och vi började bra, men sen var det faktiskt McDonald's som tog över mer om i den här matchen. Det var inte jättemånga klipp att visa, highlights då alltså. Men jag tror de vann bollen av med typ 56-43 eller vad det kan bli, något sånt där. Så det var ganska stora skillnader i den här matchen. Även fast det inte var några jättestora lägen i den här matchen, så var det ändå stora skillnader. Men här kom jag i alla fall upp i något läge där jag kunde kanske fått in det, men jag tappade bollen lite för enkelt kanske, jag vet inte. Det är inte jättelätt, men kanske lite bättre hade jag gjort det. Men kolla på den här nicken vår spelare gör, och sen så får de ju hur bra liksom helst att göra mål, och såklart gör de det också. Så att, nej, riktigt dåligt. Marquinhos är det som gör det, och försvaret får vi ta på sig det målet tycker jag. Även fast, ja, nej, det måste vara försvaret. Det går inte att nicka till spelare och sådär på det sättet. Så att, nej, det var konstigt. Men vi försökte trycka på. Det var inte jättemånga lägen vi hade, men vi var där, vi försökte, vi kämpade, vi krigade. Och här får jag ett ypperligt läge, men vad håller jag på med? Jag tänkte sweata det här läget, men det funkar inte. Men istället så får jag tillbaka bollen här. Vad kan jag göra med bollen? Jag tar in den mot mitten och drar iväg ett skott, och den går i mål! Alex Svanes i den 90 matchminuten, det första målet för detta episod. Alex Svanes. Härligt, härligt. Rätt fint mål ner i stolproten. Och därefter blev det såklart inga fler mål. Så 1-1. Och ett matchbetyg på 7,9. Så det var helt okej, okay, helt okej okay match. Men vi tappade ju faktiskt poäng. Men nu var det dags för FA-cupen, och det var mot Ipswich Town på hemmaplan. Och jag tror att jag simulerade någon match innan den här mot Watford, eftersom att jag inte var uttagen till matchen. Ja, det är ju på grund av att det är så täta matcher i den här ligan. Så det är därför vi har rätt många spelarmatcher i ligan också. Jag tror det, vi ligger uppe på en 29 match eller någonting. Men det får ni se i slutet på tabellen då ju såklart. Så det här var en match som jag tycker att vi borde vinna. Det är ändå Ipswich Town vi möter. Det är ett bra lag. Ingen underskattning, men vi ska ta den här matchen. Vi ligger ändå trea i Championship. Så att det hade varit väldigt skönt att få in ta sig vidare i den här kuppen helt enkelt. Men det var Ipswich som var hetast i inledningen och satt dit första målet i den 27 matchminuten av Andersson, eller Andersson. Andersson, oj. Andersson är det såklart. Det var surt. Men vi skulle komma tillbaka ett jättefint passningsspel där jag är inblandad i det mesta. Och jag har fått bollen till slut och jag kan avsluta mycket vackert. 1-1 i den 42 matchminuten av Alex Svanis. Det var det 9:e målet av alla mästerskapen. Så att, men det står bara att jag gjorde typ 6 mål på den här framsidan, eller vad man säger, menyn. Så att det är typ bara för att jag har gjort 6 mål, ligamål. Så att, det är lite konstigt tycker jag. Jag borde ju kunna få lite mer där. Men vi fortsätter trycka på den här matchen, och vi ville väl få in ett mål till. Ja, och det skulle faktiskt komma i den 73 matchminuten. Ett mycket fint, eller en fin. Det var den här passningen som jag gjorde som ledde upp till allting detta. Och jag har fått ut bollen och jag drar till ett skott, och vi har 2-1. Och det är Alex Svane som är 2 mål i den här matchen, och nu är vi uppe i 10 ligamål. Mycket härligt, Alex Svanis. Och matchen slutade 2-1 till Wolverhampton efter 2 mål av mig. Mycket härligt. 8,7 matchbetyg såg vi snabbt där, men det kanske inte var så lätt för er att se. Men om ni vill se det lite mer så kan ni ju pausa och spela tillbaka då. Men nu var det dags för ligamatch igen, och det var på bortaplan mot Nottingham Forest på Forest Park Stadium. Och
Jag har ingen aning var de ligger i serien, men jag vet att vi ligger tre. Vi ser, det ser riktigt fint ut faktiskt. Och de är inte ens med på topp 10, så att det är väl en match som vi helst ska ta 3 poäng i om vi ska vara med där uppe och få en möjligtvis en direktplats till Premier League. Det hade varit väldigt, väldigt bra. Och vi visade verkligen att vi ville ha den här matchen i våra händer, och vi hade många bra lägen där vi faktiskt kunde utnyttja bättre. Det var lite svaga skott och ja, lite slarv i sista avslutet och sista insticket. Så det var väl det som gjorde att vi inte riktigt fick den här 3 poängen som vi ville. Att vi inte... ja, vi kom inte riktigt dit. Men här hade vi det bästa läget i matchen, absolut. Av någon McDonald, tror jag han heter. McDonald. Men om vi ser på reprisen. Målvakten gör en mycket, mycket fin räddning här. Ja, ett bra skott också. På volley var det väl nästan. Men matchen slutade 0-0, och vi ser, ja, vi kunde fått ett jättebra läge här i slutet, men då blåste av och 0-0 var väl ändå ett helt okej rättvis resultat. Men nej, 3 poäng hade varit bättre i den här matchen. Och vi ser efter 29 spelade matcher så ser det ändå helt okej ut, eller väldigt, väldigt bra ut. Vi är faktiskt nykomlingar, så att det ser bra ut, så det, ni får kolla själva, analysera själva, så ska bli avslutad detta. Så jag hoppas att ni tyckte om denna. Skriv gärna i kommentarerna och gilla om ni tyckte om videon. Så ha det gött, tack för att ni tittade. Hej då!